Hep, hep, hep! Oi. Det går inte det här. Det duger inte. Vi måste rycka upp oss. Men hur?
Vamos. Flott. Stå, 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 stå.
Håll, håll, så, så. Titta. De liknar ju precis min mamma och pappa. När de gifte sig. Du, vi har ett sånt foto hemma. Vänta, vänta, jag vet. Vet, ut med er, ut. Så frågar jag dig, vill du Inger taga denne Janne? Ja eller nej? Ja. Och vill du Janne taga denna Inger? Bra, de sa ja. Man ska leva för varandra och ta vara på den tid man har. Man ska leva för varandra, ty en dag finns bara minnen kvar. Ja, minnen kvar. Och om ni vill åka på bröllopsresa så kan ni få låna min traktor. Vänta, jag ska ordna. Det är bra. Punktering. Leve brudparet! Hurra, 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 hurra! Ah, nu är vi framme. Välkommen, välkommen till nya hemmet. Just there.
Bär in henne här. Så. Varsågod. Varsågod och kliv in. Varsågod och kliv in. Känner som hemma. Känner som hemma. Det första hemmet. Det är litet. Men det är trevligt. Han är det bra? Ja! Är det någon hemma? Hejsan. Tack så mycket. Tack. Åh! Bröllopsmiddag. Vad gott. Tack. Tack, ja, tack. Mm. Vad fint. Kommer ni ihåg? Kommer ni ihåg förut på den gamla goda tiden? Va? Det är precis som då. Blunda ska ni få se. Thank you.
Tänk att det började regna precis när vi var färdiga. Vad bra med mattan. Oh, men här regnar det aldrig. Ja. Tycker du obekvämt? Vi kan ta bort den. Oj. Nu har vi haft stil så länge. Oj. Oj, vi får nog städa här. Hej då.